bättre och lättare och jag tittar sig. Ja, jag har engelska redovisning. Men jag har pluggat. Det är ganska mest logiskt tänkande så här. Det är sån där. På QE. Det är ju bara hugga in, känner jag också. Mitt namn är Isak Nilsen och jag kommer från Asarum, Blekinge. Jag valde Växjö för jag känner att det är stor chans att utvecklas här och även få mycket istid. Jag spelar även här i mitt U16 och jag kände att jag trivdes mycket bra här och väljer att stanna. Ja, måndag morgon då, dagen efter match. Man är lite sliten kanske, men jag hann att jogga ner igår. Gynnar väl den. Sen fick jag plugga lite igår, så jag blev kvar uppe lite för länge. Så är det ju prov idag i träningslära på morgonen. Sen har vi en engelska redovisning i eftermiddag. Som jag har hunnit öva på och plugga på. Kanske inte så jättemycket, men man får ju bara hoppas på att det går bra. Massa mer frågor och sånt, men allt stod ju typ i pappret. Vad ord skrev du? 1080. Gjorde du det? Ja, det gick riktigt bra. Nej, det tror jag inte. Jo, jag tror att jag satt fan mest av sig helt ärligt. Gjorde du det? Ja, men det gick riktigt bra faktiskt. Ja, men det kändes bra faktiskt. Jag pluggade på det igår kväll, så det... Nej, men det var rätt lätt faktiskt, tycker jag. Jag håller med, C-frågorna var lite lättare än... det var liksom lite samma som E-frågorna. Så. Men det var mest logiskt tänkande, tyckte jag, och det kunde jag sen innan, så det var liksom... Ja, men det var ganska enkelt, tyckte jag. Ja, jag har engelska redovisning idag, men jag har pluggat. Kul, läs upp det nu. Mina engelska kunskaper. Jag är rätt så bra på att snacka i grupp med folk. Så här, om jag träffar folk på stan och behöver prata på engelska, då har jag inga problem att prata med dem eller så. Sen har jag lite svårt med grammatiken och det skriftliga, skulle jag nog säga. Sen alltså presentation i helgrupp, vad ska man säga om det? Ja, man får bara ta och svälja det och ställa sig där uppe och snacka. Fan, vad tycker du om sånt här? På QE? Ja, Olles kunskaper inom engelska, det är, ja, men jag skulle säga att de är riktigt bra faktiskt. Han är duktig. Förklara bra. Vi gymmar där typ. Nu? Ja, nej. Ja, jag väntar på det där. Ja, snyggt. Jag är där på en minut, två minuter. Ja. Snyggt. Kör. Nej, men nu har vi precis haft lektion då. Och vi har alltid någon en och en halv timmes håltimme efter den här lektionen. Lite konstigt kan man tycka, men ja, så är det i alla fall. Och då gick jag och Alex ner till Citygross då och handlade lite. Vi tänkte laga lite käk innan träningen så här. Lite trevligt tyckte vi, så det var det vi gjorde. En korg behöver bli en del. Jag vet inte, ska vi kolla vad vi behöver eller? Alla carbonara. Det var inga recept. Vi närmar oss. Bacon är kanske första.
något sån här extra bra. Åh, man måste ju ladda ner. Vi ska skriva vad vi gjorde bra. Vi skickar det. Ja, just nu har vi engelska och tycker det har funkat bra i år hittills. Som har gått nu. Just nu har de andra presentationerna, så vi sitter här ute och jobbar lite i smågrupper om lite läsförståelse och lite så. Så det funkar bra. Ja, men det är väl bara att dra igång. Kanske ska vi ha den på den här. Nej, det är inte sån tid. Ja, biter den här. Salt och vatten här. Men det är också. Ja. Så här, köpt i hand. Då är det ju bara hugga in. Hugga in känner jag också. Julgraset är bra. Ja, men den jag tycker är bäst av mig, Alex matlagning då, måste nog tyvärr gå till mig. Det låter lite egoistiskt här, men ja, jag tar den faktiskt. Ja, han sa sig själv. Ja, jag vet inte om han har en liten skev uppfattning där. Men nej, skulle jag skött det själv så skulle det nog bli lite bättre, tror jag. Oh, hej. Då syns vi när det är halvan sen då. Det gör vi. Viktigt mål, gubbar!